Ah, sebel. Hello. Nice. Oh, vad är det du bara leker ni? Vad är det du bara leker ni? Okej, vad du bara leker. Om mattas okej. Pontak pede danger. Vad kare? Gunning att. Tjena, okej. Ouch. Jesus. Jag kan vädra. Tactical retreat. Spider-Man killa. Amar ni är ni? Avastavadi lese pasu bahindon.